Häftet är skrivet av Lillemor Persson på Hembergsskolan och jag som läser heter Lina Bårdfär-Barba. Det finns 9 vokaler i alfabetet. Vokalerna är A, O, U, Å, E, I, Y, Ä, Ö. Det finns 9 vokaler i alfabetet. Vokalerna är A, O, U, Å, E, I, Y, Ä, Ö. A, O, U och Å är hårda vokaler. E, I, Y, Ä och Ö är mjuka vokaler. Du har arbetat med A, O, U och Å. Det är de hårda vokalerna. Nu ska du arbeta med de mjuka vokalerna. Vi börjar med vokalen E. Skriv fint. E som i elefant. Elefant. E som i ekorre. Ekorre. E som i ren. Ren. En eller ett. Dra streck mellan bilderna. Vi har en zebra, en zebra, en penna, en penna. Sen ser jag att här är en ängel, men ängel stavas faktiskt med ä. Inte med e, men det låter väldigt liknande ängel. Men det är med ä, inte med e. Sen har vi ett äpple, ett brev och ett ben. Här är 8 namn som börjar på e. Vilka är flicknamn och vilka är pojknamn? Sortera. Flicknamn. Pojknamn. Eva. Eva. Slutar på A. Då är det flicka. Eva. Elias. Elias. Pojke. Erik, Erik, pojke. Egon, Egon, pojke. Ängla, Ängla, flicka. Elliot, Elliot, pojke. Erika, Erika, flicka. Evelina, Evelina. Flicka. Namnen som slutar på A, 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 A är alltid flicka. Här har vi en deg. En deg. Här har vi en sked, 2 skedar, men en sked. Ett ben.
ett ben. Här har vi ett skelett. Skelett. Och en ekorre. Ekorre. En ängel som jag fortfarande vill ha med ä, inte med e. Så den stämmer inte. Sen har vi en eld och en elcykel. Eller bara cykel, en cykel. Stryk under alla e i texten. Stryk under alla e i orden. E, e, e. Hittar ni alla e? Och nu ska vi para ihop orden med bilderna. Vi börjar med leka, leka, leka. Har vi där. Skriv leka under bilden. Drake, drake, drake har vi där. Skriv drake under bilden. Brev. Brev. Ett brev har vi där. Spela. Spela. Här. Han spelar gitarr. Spela. Spindel. Spindel. En spindel. Den har vi där. En spindel. Hopprep. Hopprep. Ett hopprep. Den har vi här nere. Man kan hoppa hopprep. Se. Se. Där. Med ögonen kan man se. Stege. Stege, stege. Tepåse, tepåse. TV, TV. Kan man också skriva TV här. Sten, en sten. Många stenar har vi där. Och ett gem, gem. Gem har vi här. Läs texten. Här är en elefant. Han bor i Zimbabwe. Egon är 16 år gammal. Han tycker om att äta löv och gräs. Egon har många vänner. En kompis är en zebra som heter Eva. Läs texten en gång till. Här är en elefant. Han bor i Zimbabwe.
Egon är 16 år gammal. Han tycker om att äta löv och gräs. Egon har många vänner. En kompis är en zebra som heter Eva. Mitt namn är Egon. Svara på frågorna. Var bor elefanten? Var bor elefanten? Han bor i Zimbabwe. 2. Vad heter han? Vad heter han? Han heter Egon. Han heter Egon. 3. Vad heter hans kompis? Vad heter hans kompis? Hans kompis heter Eva. Hans kompis heter Eva. 4. Är hans kompis en tjej eller kille? Är hans kompis en tjej eller kille? Eva. Är det en tjej eller kille? Flicknamn eller pojknamn? Det är en flicka. Alltså en tjej. 5. Hur gammal är elefanten? Hur gammal är elefanten? Han är 16 år gammal. 16 år gammal. Hur ser en zebra ut? Berätta. Hur ser en zebra ut? Berätta. Vilken färg har en zebra? Nu ska du få skriva ett brev. Skriv ett brev. Berätta om dig själv och din familj. Sen är du färdig med bokstaven E. Tack Lillemor Persson för ditt fina material.